Satan vad skönt det ska bli att få sätta sig ner och se på lite TV. Ja, nu ska vi se här då. Så. Zombiegrisarna är sociala varelser. De färdas i flock och skulle någon i gänget bli provocerad så går de alla gemensamt till attack. Deras naturliga habitat är Nether, men det kan även stötas på i övervärlden om en gris mot alla odds träffas av ett blixtnedslag.